Så där hörni, nu är vi några stycken så nu sätter jag igång för att vi har en diger presentation framför oss. Och varmt välkomna än en gång då till rapportlanseringen av flyttmönster i ett förändrat arbetsliv. En spaning om hur vi skulle vilja bo och kanske jobba i framtiden. Jag heter alltså Ann-Therese Enarsson. Och är vd på Futurion som är TCO och TCO-förbundens tankesmedja för framtidens arbetsliv. Och det är jag som då är moderator för dagen. Det här samtalet spelas in för att det här seminariet kommer att gå att se i efterhand på vår webb. Och vill man vara alldeles säker på att eller vill jag se det igen så går det alldeles utmärkt på våran webb, och vill man vara alldeles säker på att inte missa fortsatta samtal så kan man signa upp på vårt nyhetsbrev som finns där. Vi kommer sluta senast klockan 11 idag och det går alldeles utmärkt också att ställa frågor, dela tankar, länkar, vad ni sitter och tänker på helt enkelt i chatten, så ska jag göra allt jag kan för att plocka upp det under samtalet. Som tankesmedja för framtidens arbetsliv så tittar vi ju förstås väldigt mycket på teknikutvecklingen och vilka nya krav den ställer på våra kompetenser. Men vi tittar även väldigt mycket på värderingar, hur de förändras över tid. För de tillsammans med de demografiska förutsättningarna formar ju mycket av samhällsutvecklingen och inte minst förutsättningarna för arbete. Och här har ju pandemin, som många av er känner till, fungerat som en katalysator. Det vill säga att den har helt enkelt accelererat den utveckling vi redan mycket var inne i. Och ju längre vi också är kvar i den här sociala distanseringen som vi lever i just nu. Och desto mer så att säga, etablerar vi de nya vanorna som vi har tillskansat oss. Inte minst också de arbetssätt som vi nu använder. Därför är ju just distansarbete oerhört intressant att titta lite närmare på vad det gör med oss och våra attityder. Och distansarbete i sig är ju inget nytt, det har ju funnits länge, men det har ju helt enkelt blivit ett stort användarskifte när nu vi tillsammans helt enkelt har fått testa det här i ett gigantiskt experiment under det här året egentligen. Och i Sverige så pratar man om en 400-procentig ökning av distansarbetet. Och det är ju främst då framförallt då tjänstemannakåren skulle jag säga, som har möjlighet och kan jobba hemifrån. Det är de vi siktar på idag. Och slutsatserna är väl ändå att det har fungerat överlag förvånansvärt bra. Många av oss upplever en ökad effektivitet. Upplevs mer produktiva, särskilt i stora bolag vittnar om det. Men vi ser också att just arbetsmiljön har för många blivit sämre, många onda ryggar och nackar. Och man saknar sina kollegor helt enkelt. Det här sociala sammanhanget saknar man i väldigt hög grad. Men man vittnar helt enkelt också om just den här ökade flexibiliteten och nyvunna friheten väldigt mycket. Och de allra flesta pekar många mätningar på vill ju faktiskt kunna fortsätta helt eller delvis även efter pandemin, ser man. Så man får helt enkelt ihop sitt livspussel. Så vad vi står inför nu är ju vad vi kallar för remote work 3.0, eller liksom hur vi förbereder oss för den här eventuella hybridlösningen nu då, så vi är nästa steg, the next normal, det nästa nya normala helt enkelt. Och där går vi då alltså från att stuva om vårt livspussel som vi nu får ihop, så kommer vi nu förflytta oss till ett helt enkelt, kanske mer av ett arbetspussel helt enkelt, som det var någon som uttryckte det som. Vi går alltså från några arbetsplatser som vi har sett, inte minst Spotify, några har vi läst om dem i tidningen, hur de nu provar ett helt distribuerat arbetskår till olika slags hybridlösningar, några dagar i veckan eller kanske helt av perioder. Och det är klart att det här reser ju väldigt många nya frågor, inte minst arbetsmiljöfrågor och frågor om ledarskap med mera etc. Som vi har samtalat om i tidigare seminarium och som vi fortsättningsvis kommer ta upp.
Och inte minst då på kort och mellanlång tid och de effekterna vi kan se. Men vi ska alltså nu titta riktigt långt fram ändå. För att det här med var och hur arbetet utförs, det är någonting vi har haft en ganska, ska säga, rigid uppfattning om under väldigt lång tid. En väldigt stark norm att plats och arbete har hört ihop. Och därför har vi bett Maria Svensson Wiklander att spana kring det här. För att fånga upp de här signalerna, de här små eller svaga signalerna. Som ändå på sikt kanske betydelsefulla rörelserna och trenderna som syns. Vad gäller rörlighet, distansarbete, drömmar och attityder. Det kanske är något som ligger där i ändå. Så därför skulle jag vilja hälsa välkommen till dagens rapportförfattare. Maria Svensson Wiklander från initiativet The Remote Lab. Välkommen Maria. Tack så hemskt mycket Ann-Therese. Jag ska dela min skärm här. Ja. Medan du gör det kan jag väl berätta att det finns väl sällan någon som har kon på trender som du. För vi satt i januari 2020 i ditt kök och pratade om det fanns, att det var dags att starta ett remote lab. Inte ett ont anande vad du då presenterade för mig då. Det var ju jättehäftigt. Mm. Ja men precis, det har hänt väldigt, väldigt mycket sedan dess. Ja. Och det du, Maria, skulle inte du kunna berätta för oss, ge några nedslag i den här omfattande rapporten. Skulle du kunna ge oss liksom en bred spaning? Vad är det för rörelser, lokala initiativ, strömningar som ni ser när ni blickar ut? Berätta. Absolut. Tack så hemskt mycket, Ann-Therese. Och det är jätteroligt också att vara tillbaka. Vi hade ju ett seminarium i höstas när vi släppte vår rapport då, Attityder i en ny tid. Och som sagt, Maria Svensson Wiklander heter jag och jag är grundare till The Remote Lab som är en global kunskaps- och utvecklingsnod för framtidens distansoberoende arbetsliv. Och jag har själv tidigare startat och drivit flera företag och organisationer som är helt distribuerade och också valt bostadsort oberoende av mitt arbete. Jag bor i Östersund i Jämtland, en bit utanför, i en liten by som heter Hara. Och The Remote Lab startades den 24 augusti 2020, men vi hade då arbetat med det här initiativet under lång tid innan det, precis som Ann-Therese sa. Ungefär 2 år arbetade vi med det innan vi sjösatte det i den formen som det är nu. Och vi arbetar aktivt för att stimulera mer forskning inom den här globala trenden som vi ser och som har varit ganska dåligt beforskat sedan tidigare. Och vi gör det genom att själva vara del av forskningsprojekt men också genom att göra egna studier som kan fungera som inspiration till nya forskningsprojekt och forskningsområden till exempel. Och vi har idag samarbete med bland annat Mittuniversitetet, Institute for the Future, Högskolan i Gävle. Och vi är en av 2 svenska representanter i ett stort europeiskt forskningsnätverk kring New Working Spaces och deras påverkan på omgivningen. Och den här kunskapen den paketerar vi på olika sätt, bland annat genom utbildningar där vi precis har lanserat en ny kurs som heter Remote Strategies tillsammans med Hyper Island. Det var lite kort om oss. Och den här rapporten har vi då tagit fram på uppdrag av Futurien och man kan se den här rapporten som en framtidsspaning. Att se in i framtiden det är ju omöjligt, det vet alla. Och det finns alltid stora felkällor som man behöver ta med i beaktande när man läser den. Plus att vi också bara har täckt en delmängd av all den information som finns. Så det enda man egentligen kan säga någonting om är idag och vad som händer just nu och vad som har hänt den senaste tiden. Men det finns dock sätt att utforska fenomen i omvärlden och utifrån det bygga hypoteser och potentiella scenarier. Så det är precis det vi har gjort i den här rapporten utifrån en metod som är framtagen av Institute for the Future som är en framtidsforskningsorganisation i Palo Alto, San Francisco. Och signalskanning det innebär att vi har skannat eller sökt efter signaler som sticker ut från normen, vilket då kan vara lokala datapunkter eller innovationer som nya produkter och tjänster, händelser, teknik, fenomen eller beteenden som har en potential att skala och därmed kan komma att påverka människor, marknader, platser och samhället i stort. Och vi har i våran skanning utgått ifrån stora globala trender, så kallade drivers of change, som till exempel digitalisering, globalisering, decentralisering och så vidare. Och utifrån de signaler som vi har fångat upp har vi sorterat in dem i 3 olika kluster. Det är temporär förflyttning, det är framväxt av communities och
permanenta förflyttningar. Och jag tänkte gå igenom några exempel utifrån den här rapporten. Och temporär förflyttning, det handlar om fenomen som är kopplade till kortare vistelser på nya platser, från någon vecka till exempel upp till ett år ungefär. Och en benämning som frekvent används idag är digitala nomader, som alltså är en rörelse där människor jobbar på distans men lever en nomadisk livsstil, det vill säga att man flyttar runt och ibland har man inte ens någon fast bostadsadress. Och den här rörelsen växer hela tiden. Under det senaste året har antalet digitala nomader ökat med 140% till 10,9 miljoner i USA. Och målgruppen digitala nomader, den blir också mer och mer uppmärksammad, och vi kan se att både från ett nationellt, regionalt och lokalt perspektiv runt om i världen försöker man locka till sig den här målgruppen. Och på nationell nivå så har många länder, som till exempel Bahamas och Estland och Kroatien, utvecklat enklare processer för att söka visum om man är distansarbetare, vilket då sänker trösklarna och gör det mycket enklare att komma in och bo i landet en viss tid. Dels för att utveckla den befintliga turismnäringen med nya målgrupper och nya typer av tjänster för att möta dem, men också för att få en brain gain, alltså att man får kunskapstillförsel som kan användas i den lokala utvecklingen. Och som en del av att locka talanger till ett land eller en stad så har vi också sett en ny typ av inflyttarkampanjer som har startat igång. Och en av dem är 90 Day Finn, som initierats av den finska regeringen, där det primära syftet är att locka talanger inom tekniksektorn från USAs västkust, och där deltagarna under 3 månader får möjlighet att uppleva Finland och hur det är att bo där. Och i USA så har kampanjer dragits igång på flera håll, som till exempel Tulsa, Vermont eller Bentonville, där man har som inflyttare från till exempel Silicon Valley får $10,000 eller motsvarande om man flyttar dit. Och det som gör de här kampanjerna unika just nu är att till ett fåtal platser så är det många tusen sökande. För den här 90 Day Finn-kampanjen till exempel, de hade 50 platser och fick över 5000 ansökningar till sin kampanj. Och till Bentonville sökte 25 000 personer de här 25 platserna som fanns. Och i nya typer av rörelser så kan vi se även nya crowdsourcade lösningar, som till exempel Nomadlist, som är en tjänst som rankar de bästa städerna utifrån ett antal parametrar som man som besökare då graderar. Och det skapar även incitament för platser att förbättra sin infrastruktur i form av till exempel nya bostadslösningar som co-living, men också hela koncept där vi idag har traditionella turistmål som till exempel Madeira, som ställer om sitt erbjudande till en ny målgrupp av gäster för längre vistelse än tidigare. Och det skapar också en bättre redundans för de här aktörerna än att bara vara beroende av turismnäringen. För det har visat sig vara väldigt sårbart nu under pandemin. Och för att summera det här klustret så kan vi se att nationerna sänker trösklarna, och städer och destinationer idag har hittat en ny marknad med nya typer av tjänster och utbud mot en målgrupp som kommer dit för att arbeta under en viss tid. Vårt andra kluster handlar om framväxten av communities. Och det vi också kan se här är att den gräsrotsdrivna utvecklingen tar fart lokalt i städer och samhällen. Det lokala samhället, utbud, närproduktion och solidaritet mot varandra, det har ju blivit viktigare nu under pandemin än tidigare. Och den här inre kraften, den kanaliseras nu på ett helt nytt sätt för att få människor att tillfälligt eller permanent flytta dit. Det som startade i ett hot om till exempel en nedlagd skola, det växer och blir istället ett inflyttarprojekt i den lilla byn Kaksos eller en bredbandsbulleby utanför Sollefteå. Men att bygga communities letar sig även utanför det lokala samhället, som till exempel i Norge, där vi har både Lofoten men framförallt den lilla ön Trana, som använder sin natursköna miljö för att locka dit artists in residence, som är till exempel kockar och konstnärer, forskare, musiker med flera, som under en viss tid då kan komma till ön och arbeta men även hjälpa till att utveckla det lokala samhället. Ett annat initiativ är Vivovet, jag är inte så bra på franska så jag hoppas jag uttalar det rätt, som hjälper människor i Frankrike som vill flytta till mindre befolkningstäta områden och hitta det här optimala området där just de vill bo utifrån deras önskemål om till exempel närhet till havet eller storstaden eller berg, eller när det kommer till befolkningstäthet eller luftfuktighet eller medeltemperatur till exempel.
Och där får man även kontakt med människor som bor på de här platserna och kan snabbt komma in i det lokala communityt. Och vi kan även se att det inom gruppen digitala nomader växer fram olika typer av communities. Där man till exempel i initiativet Wi-Fi Tribe delas in i en grupp tillsammans med andra digitala nomader. Och som man sedan reser runt världen med utifrån de länder som man vill besöka. För att jobba och äventyra tillsammans. Och det skapar också nya relationer och samarbeten med befintliga communities på de platser som de besöker. Och de är också ofta med och utvecklar det lokala samhället. Och sammanfattningsvis här så kan vi konstatera att gräsrötterna, de är väldigt bra på att hitta styrkor med sina olika platser. Och lyfta fram och synliggöra dem för att locka dit nya människor som kan hjälpa till att utveckla den här platsen. På det här sättet så använder man styrkan i människorna som besöker eller bor på en plats för att göra den ännu mer attraktiv för inflyttare. Men communities används också i stor grad för att hitta likasinnade runt om i världen att resa och uppleva med. Och bli då för många de nya kollegorna. Och vår sista signalskanning, eller vårt sista signalkluster, det handlar om permanenta förflyttningar och där kan vi se intressanta företeelser över verkligen hela världen. I studier som gjordes under hösten visade det sig att 4 av 10 storstadsbor i Sverige skulle kunna tänka sig att flytta från storstaden om de hade möjlighet att arbeta varifrån de ville. En annan rapport som släpptes i höstas från Owl Labs visar att hälften av de amerikanska respondenterna i den studien skulle flytta om de kunde distansarbeta. Och i USA ser vi också att upp till 23 miljoner amerikaner planerar att flytta till följd av pandemin, vilket då ökar migrationstakten med 400% från hur det var innan pandemin. Och stater med stora städer som till exempel Washington och New York, de upplever nettoförluster, medan landsbygdsstater som Vermont och North Dakota, de upplever då i dagsläget nettotillskott. Och en studie som gjordes på Londonbor så visade det sig att av den tredjedel av Londonbor som ville byta bostad så var det ungefär hälften av dem som ville flytta ut från storstan. Och det som är gemensamt på alla de här studierna det är att man framförallt anger närhet till natur och grönområden, billigare bostäder men även närhet till familj och vänner som primära anledningar till varför man vill göra den här förflyttningen. Det handlar alltså om livsstil rakt om. Och när pandemin har tvingat många till isolering hemma har avsaknaden av trädgård och möjligheten att ta sig ut blivit brutalt tydlig när man har suttit inlåst i en tvåa utan balkong med en 6-åring till exempel. Och det kan vi också se avspeglas i de svenska bostadspriserna, där huspriserna ökar betydligt mycket mer än priserna för bostadsrätter. I Jämtland, där jag befinner mig, har vi till exempel Åre som är en av de orter som växer absolut snabbast just nu utifrån befolkningsmängd. Men huspriserna ökar både till exempel i då Åreby och i kringbyarna så blir det svårt för människor som inte har varit inne i till exempel Stockholms bostadsmarknad att ge sig in och konkurrera i budgivningar. Och då kan det också på sikt skapa en utmaning för arbetstagare inom till exempel serviceyrken eller sjukvård eller dylikt som inte har bott i Stockholm tidigare men som vill bo och arbeta i Åre. Och pandemin har verkligen varit en katalysator för fenomen inom förflyttning, inte bara för att vi har ändrat vårt beteende vad gäller arbetsplats men också i fenomen som till exempel coronaflyktingar. Och där kan vi se att många återvänder till sina hemländer eller flyttar ut från storstäderna för att komma närmare naturen och få mer lyxutrymme. Och vi kan också se att marknaden följer de här rikare coronaflyktingarna. Där till exempel gallerier och auktionshus börjar öppna upp i Palm Beach dit många New York-bor har flytt. Men hur pass benägna coronaflyktingar är att flytta tillbaka där de kom ifrån innan, efter pandemin kan komma att påverkas av hur landet där de kommer ifrån faktiskt har agerat under pandemin. Och där är Nya Zeeland ett bra exempel. Där räknar man med att ungefär 10% av utflyttade invånare då återvänder under och efter pandemin. Mycket tack vare att Nya Zeeland haft en effektiv strategi under coronahanteringen. Och det här skapar såklart en kunskaps- och kompetensboost som man gärna vill behålla. Och här handlar det verkligen om att man på nationell nivå måste hitta sätt att behålla den här kompetensen i landet efter pandemin. Men i stort kan vi i olika signaler se ett mönster där människor i större utsträckning väljer bostadsort före arbetsort.
Och där isoleringen under pandemin har intensifierat längtan till natur- och grönområden. Och vi kan också se att många skulle tacka nej till ett jobb som inte tillät distansarbete hädanefter. Eller var villigare att ta en lönesänkning med upp till 10% ifall de skulle ges möjlighet att arbeta på distans. Och det arbetsgivare står inför nu och under det senaste året, det arbetsgivare står inför nu är att under det här senaste året kan medarbetare ha gjort olika typer av livsval som påverkar var de vill bo och var de vill jobba ifrån. Och om det är så att man inte har tagit ställning till huruvida man ska tillåta distansarbete efter pandemin eller inte, så är det hög tid att börja fundera på det nu. Därför att det kan ha skett saker hos era medarbetare som gör att ni behöver ge väldigt, väldigt goda skäl till varför de ska kunna komma in på kontoret varje dag. Så vi har fått en hel del mer att fundera på vad gäller vad som verkligen är viktigt för oss under pandemin. Och det här behöver vi också ta ställning till framöver när vi bäddar för nya arbetssätt i framtiden efter corona. Och med det vill jag säga tack. Jag kommer finnas kvar och diskutera. Och ni får jättegärna connecta med mig på LinkedIn eller gå in på vår hemsida för att läsa fler rapporter som vi har. Och som sagt, spana gärna in vår utbildning då, Remote Strategist, som vi gör tillsammans med Hyper Island. Tack Maria. Tack så väldigt. Nu var det mycket att ta in på en gång här. Men du sa att vi måste vara beredda på viljan och önskan att kanske jobba på ett annorlunda sätt. Jag såg att någon som har mätt det här som visar att det bara var ungefär 29-30% av arbetsgivarna som faktiskt hade på plats en policy för fortsatt så att säga hybrid, olika andra hybridlösningar. Har inte kollat upp den siffran närmare, men det finns många mätningar på det här. Jag ska ta del av flera framöver. Var det någonting som du slogs av när du gjorde den här internationella utblicken nu, Maria? Finns det länder som du tycker är, du nämnde många olika länder, är det något land som du tycker särskilt Sverige skulle kunna titta och inspireras av? Ja. Det jag slogs av framförallt är ju just att det på så många olika håll kommer signaler om att man vill flytta ut från storstäder och att det är många som önskar göra den förflyttningen. Och länder som är väldigt bra på det här är ju till exempel Finland som har den här 90 Day Finn-kampanjen, men de är också väldigt bra på att lyfta upp sina styrkor som till exempel världens lyckligaste folk som de faktiskt har blivit nu för x antal år i rad. Vi har också Nya Zeeland som också jobbar väldigt mycket med lycka och välbefinnande hos sina medborgare. Jag tror att det är en nyckel också till att locka fler att flytta dit. Där de har sitt happiness index till exempel som en grund. Mm. Just det. Ja, apropå det så löste jag tror att det var i morse i tidningen där det är att 90% av arbetskraften på Manhattan har då jobbat på distans och man funderar ju nu på hur många som kommer att komma tillbaka. Jag skulle vilja tacka dig så länge, Maria, och du finns som sagt kvar för samtalet. Jag skulle vilja att vi reflekterar över rapportens olika delar nu med hjälp av två mycket insatta och med lång erfarenhet på det här området. Jag skulle vilja hälsa Hans Westlund först välkommen in i samtalet, som är professor vid KTH i urbana och regionala studier. Du är också professor i entreprenörskap vid Internationella Handelshögskolan i Jönköping. Välkommen Hans. Tack så mycket. Och också välkommen till Marcus Andersson. Du är vd för Future Place Leadership. Med underströk place där eftersom det handlar mycket om platsen idag. Men jag skulle vilja börja med dig Hans. När du hör den här signalspaningen och kluster av trender här som Maria har satt samman. Och du har en väldigt lång erfarenhet med när det gäller just att titta på urbaniseringen och regional utveckling. Är det en ny grön våg vi kan se här? Vad tror du Hans? Det finns ju många tecken på det, även om man rent vetenskapligt inte kan säga det. För att då krävs det ju omfattande undersökningar och sådana tar ju tid att göra. Men alltså, vi ser ju mycket tecken på det här i reportage, i tidningar och så vidare. Och i så fall så är det ganska unikt, för det är ungefär 50 år sedan som västvärlden upplevde en grön våg förra gången.
Så det är något som inte händer så ofta. Nej, och av olika anledningar så att säga kanske. För den gröna vågen vi hade då baseras kanske inte riktigt på samma skäl som den här gången. Nej, då var det ju industrisamhället som började knaka i fogarna och industrisysselsättningen minskade i många länder. Och det, plus att det fanns en, ja, kring de där åren, en ökad misstro kring den etablerade tillväxten och, ja, överhuvudtaget ett ifrågasättande av det sättet som samhällsutvecklingen hade gått till på. Idag är det ju inte riktigt så. Idag kan vi säga att det är en sorts kris som har framtvingat det här också, pandemin, men tendenserna, precis som du var inne på här, har ju funnits tidigare. Det verkar mer som att pandemin har förstärkt de här tendenserna. Mm. Men ser man att, man skulle kunna vilja säga att vi fortfarande delvis ändå, jag menar, vi har haft en stark urbanisering under lång tid också. Jag tänker så här att skulle vi fortsättningsvis även kunna ha urbana jobb uppenbarligen, men vi vill ha gröna liv, skulle man kunna... Ja, det är ju en stor skillnad att den gröna vågen då var ju faktiskt mycket en sorts jordbruksvåg. Man skulle gå tillbaka till jordbrukssamhället och så vidare. Idag är det ju, det finns de liksom uppfattningarna också, men hos ganska få, för idag nästan alla som bor på landsbygden i Sverige har ju urbana jobb. Andelen lantbrukare är ju jätteliten även bland landsbygdsbefolkningen. Och det gör att det är en stor skillnad på detta. Men sen måste man ju komma ihåg att det finns anledningar till att vi har haft den här långa urbaniseringsvågen. Staden har sina fördelar. Och det, jag tror det hänger väldigt mycket på vad kan nu den distansoberoende tekniken kompensera för de stora fördelar när det gäller som staden normalt har. Vi ska alldeles strax höra vilka fördelar städer och regioner och platser kan ha med Marcus. Men jag måste fråga dig, nu, jag vet att när du och jag Hans pratade inför det här seminariet så betonade du just att de här studierna synes liksom, strömningarna utgick mycket från en yngre generation eller yngre medelålder i alla fall på arbetskraften som önskade de här förändringarna så att säga. Och så kan det ju vara. Och det är väl kanske inte så dumt å andra sidan, kom vi överens om, att för det är oftast den yngre generationen som startar nya trender. Helt klart. Men jag måste ändå fråga, hur jobbar du, Hans? Ja, jag har ju jobbat deltid på distans sedan 80-talet faktiskt, så att jag har stor rutin på det här. När jag började då hade man små floppy disketter och man kunde spara det man jobbade med när man sen åkte iväg till Umeå eller Östersund, och som det var i mitt fall. Idag är ju det helt annorlunda. Jag kan liksom sitta här och vara med i ett samtal här med dig. Jag har nu under hösten och vintern pratat på konferenser som har hållits i Kina och Italien och andra ställen. Så det är skillnad. Absolut. Du sa att du problematiserade kring det här med att vara etablerad i arbetslivet, där det också lättare att vara på distans. För det handlar ju mycket i början av ens arbetsliv att etablera relationer och nätverk. Ja, och då är det naturligtvis svårare att liksom etablera nätverk och kunna behålla dem om man faktiskt inte träffas på riktigt och lär känna varandra på riktigt. Alltså all forskning hävdar det fortfarande i alla fall. Så vi ser om de digitala lösningarna kan bli så bra så att man faktiskt kan upparbeta samma typ av gemenskap med den här typen av möten. Ja. När de här mötena kom så tyckte jag de fungerade jättedåligt, men det blir ju faktiskt bättre och bättre. Ja, här har vi mycket att lära, inte minst från gamingvärlden som är duktiga på att bygga communities och närvaro. Ja. Och sen det som Maria lyfte var de kommande wifi-tribesen som kanske blir ditt nästa forskningsprojekt då. Vem vet? Marcus, Future Place Leadership. Platsen har uppenbarligen betydelse. Ni hjälper mycket bland annat kommuner och regioner att bli mer attraktiva platser.
och jobbar mycket med platsvarumärket och så, för att attrahera talanger. Blev du inspirerad här av Finlands exempel på att attrahera tech-talanger? Absolut. Jag skulle säga att Finland är nog bäst i Europa om man tittar på konkreta insatser för att locka människor till landet. Ligger långt före Sverige. Det finns väldigt tydliga politiska mandat och finansiering för att jobba med den här frågan. Så att de gör väldigt mycket bra. Det här är ju liksom en kronjuvel, det senaste de gör kring 90 Days Finn. Så att definitivt inspirerande. Ja, just det. För det är ju lätt annars när man lyssnar på en sån här dragning att just det här att platser inte skulle ha så stor betydelse utan man ska kunna jobba varifrån som helst. Men du säger ändå att täta mötesplatser och spelar ändå roll för kreativiteten och betydelsen av platsen bara spelar större och större roll egentligen sedan teknikskiftet. Kan du utveckla lite om de resonemangen som du och de vägval som du ofta möter hos dina kunder och de du jobbar med? Det handlar om klustereffekter egentligen, och det har Hans inne på. Att man har pratat om distansarbete i 20 år egentligen, allvarligt menat, och det har funnits möjligheter att jobba på distans. Telecommuting är ett begrepp som har funnits länge, och många spådde då att platsens betydelse kommer minska. Men det blev ju en rakt motstående trend, att platsens betydelse har ju bara ökat i den innovationsekonomi vi lever i, som premierar täthet och nära miljöer, där det finns ett utbyte av idéer. Kreativiteten ökar. Man springer på varandra på lunchen, man går på AV och lunchar tillsammans. Man träffas utanför arbetet. Och det är svårt att ersätta digitalt. Jag skulle ju hoppas att det går. För vi behöver en så att säga, mer balanserad urbanisering. Vi behöver en mer levande landsbygd. Vi kan nog bygga täta miljöer på andra sätt. Men mycket talar för att det här är väldigt starka krafter som har drivit på urbaniseringen. Som bara tilltagit senaste decenniet egentligen. Vilka, när du jobbar till exempel med en plats eller låt säga en kommun till exempel som kommer till dig, om vi ska generalisera här, var startar man någonstans? Jobbar man idag utifrån en schablonbild? Har man varit bra på att ta tillvara de här små svaga signalerna som vi har gått igenom idag och inspireras av Finland? Eller är man kvar mycket i det här man ska flytta hit barnfamiljerna, schablonbilden lite grann vi har. Vad säger du om det? Jag skulle säga att vi har en lite ambivalent inställning till inflyttning, både på nationell nivå. Vi har inte riktigt bestämt oss om vi vill positionera oss globalt för arbetskraftsinvandring, vilket både Finland och Danmark till exempel har gjort på ett annat sätt. Och det finns en massa förklaringar till det här, tror jag. Men på lokal nivå så gäller det samma. Jag tycker att kommunerna är lite senfärdiga i den här utvecklingen och har inte riktigt bestämt sig. Man vill göra det här, men man har inte riktigt bestämt sig för hur satsar vi på det här. Och det tror jag också finns flera skäl till. Jag tror att den flyktingvåg vi hade 2015 har många kommuner bränt sig på. Att man fick en chans då att ta emot människor, men man klarar inte integrationen, mottagningen. Då har de här människorna flyttat ifrån de här kommunerna till storstadsnära områden. Det finns en fritidshusproblematik. Kommuner som har mycket fritidshus har en väldigt ljummen inställning till att människor köper de här fritidshusen för att bara bo där en del av året och inte betala skatt lokalt. Det finns en inställning kring att det här är väldigt resursstarka grupper. De ska vi inte gulla med och lägga massa pengar på för att attrahera. Varför satsar vi inte på våra egna som redan bor här? Varför lägger vi ner en byskola och samtidigt lägger skattepengar på att attrahera människor? Så jag tycker att kommunen har en gyllene chans nu att flytta fram positionerna, men har inte riktigt tagit den än, om man ska generalisera. Nej, för det handlar ju om förmågan att ta förstås ett helt annat värdskap. Är inte det du... Precis så. Värdskap, mottagningskapacitet, integrering på sikt. Får de här människorna att bli en del av lokalsamhället? Annars kommer de flyta på ytan och sitta i sina fritidshus och inte bidra så mycket till lokalsamhället. Mm. Så att det handlar verkligen om att få in dem i den lokala utvecklingen. Som det norska exemplet som Maria pratade om. Det var inte bara att locka skattebetalare. Det var ju att locka människor som är resurser och framtida grannar och vänner egentligen. För att också kunna använda sig av det, som Maria uttryckte, som the brain grain, så att säga, att kunna använda de åtminstone temporära inflyttade individernas kompetens för utveckling lokalt. Exakt. Jag tror inte det är så intressant egentligen om de är temporära eller permanenta. Det handlar om att skapa ett bra mottagande, och trivs då människor, då kommer de stanna på sikt och blir de här skattebetalarna vi vill att de ska bli. Så att jag tycker man ska gå bortom den diskussionen och istället fokusera på de här människorna som resurser och tillgångar, och sen med människor och grannar också.
Jo, nej, men jag förstår ju också kommunerna som jag förstår ju nu att vi har väldigt många kommuner i publiken, ska jag säga, som lyssnar. Och det är klart att då blir det så här, ja men jag förstår ju frustrationen. Ja, men 1 november, var är man skriven? Show us the money. För det är klart att det ligger mycket i det. Mm. Och det ska vi inte lösa här idag. Men det är klart att det ställer ju andra krav och också många frågor. Skulle du säga att någon kommun skulle kunna ge något exempel som du har stött på i ditt arbete som har lyckats liksom tagit sig an ett värdskap eller tänkt på ett annorlunda, lite nyare sätt här? Jag skulle säga att det är mer spridda initiativ. Om vi pratar om det som har hänt senaste året så är det mer spridda lokala initiativ. Alltså Åre nämnde Maria tidigare, House B i Åre som har börjat med ett co-living-koncept till exempel som komplement till sitt co-working. Det finns en annan, en by i Jämtland, Laxsjö, som har byggt ett co-working space i miniatyr i en bygdegård som har varit framgångsrikt, även om det är i mindre skala än vad Åre gör. Mm. Tornedalen hade ett väl-timat initiativ kring att tillgängliggöra ödegårdar och boenden som står tomma, som pågår just nu, som har lyckats bra med. Men har inte Falkenberg också något sånt här ödehuskartläggning? Exakt, Falkenberg, eller Örnsköldsvik kanske var först, sen Falkenberg fick väldigt mycket publicitet för det här, och det där Tornedalen försöker göra då, så att, helt rätt. Mm. Men jag skulle inte säga att jag har sett någon kommun i Sverige som riktigt har tagit tillvara på de möjligheter som uppstår nu som följd av krisen. Sen finns det massa bra exempel innan krisen kom, alltså Göteborg, Jönköping, Örebro har gjort jättebra saker. Mm. Men skulle jag fråga Hans då, liksom, vi har pratat här om värdskap, förmåga, ändringar, mindset, att se möjligheter, tänka lite nytt när det gäller just det här att locka till sig liksom, både talanger men också liksom arbetskraft generellt. Vad Hans, skulle du säga att gnugga liksom kommuner och regionerna händerna nu? Liksom, är det, vad behövs liksom för att få fart på det här? Behövs det ett Åreskutan eller liksom gotländska sandstränder för att det här ska bli realitet? Eller finns det faktiskt chans för fler? Alltså det underlättar ju förstås att ha en Åreskuta. Men vi har ju vacker natur över hela Sverige. Och där försöker ju kommuner konkurrera med varandra med egentligen samma sak. Så att någonting mer, det är ju uppenbart att ditt folk flyttar, i den mån man flyttar så har det ju med att det är någonting som attraherar en. Mm. Skolor, det kan vara jobb, men det kan ju också vara bra fritidsmöjligheter. Bra människor. Ja, det är också. Det har vi över hela Sverige. Men kommunerna, många spygskommuner har ju inte så mycket resurser. Och där är det ju då den ideella sektorn som får liksom göra väldigt mycket jobb, vilket bara är nackdelar, för då det skapas en gemenskap kring detta också, att man får ordna saker själv och inte bara att det är kommunen som fixar åt dem. Mm. Nej, men så, du säger alltså att naturresurser är ju naturligtvis bra, men vi har att ha. Men vi har ju en fantastisk natur i hela Sverige. Men naturligtvis är det otroligt viktigt med en befintlig och välfungerande infrastruktur. Det vet vi ju alla som har jobbat på distans hur viktigt det är med faktiskt uppkoppling. Och vi har sett nu i Tyskland inför valet här så var alltså uppkoppling. De har mycket sämre bredbands liksom. Möjligheter och uppkoppling i Tyskland och Sverige, ska vi veta. Därför har också uppkoppling blivit en av de starkaste liksom, uppseglande frågorna vad gäller just i valet då, att rätten till det. De har ju inte ens, det har varit svårt att kunna bedriva skola på distans, inte minst då, när det är risig uppkoppling. Så infrastruktur har betydelse, men du säger också den här nya, alltså, är det någon ny folkrörelse vi ser? Liksom en ökad förmåga, vilja till organisering? Skulle det kunna vara en spaning, Hans? Mm, det är möjligt, men jag vet inte. För att folk har i alla tider fått tag i hand om saker och ting. Så det är mer att det här tar nya fråga om nya saker. I många kommuner så drivs ju bredbandsutbyggnaden av ekonomiska föreningar som invånarna själva bildar. Och som med viss uppbackning av kommunen och sen ekonomiskt stöd från EU och staten. Så att folk har initiativkraft. Utan det så skulle det se mycket, mycket värre ut på den svenska gles- och landsbygden. Mm. Men skulle du säga att många städer och regioner skulle
vem som helst skulle kunna vara helt enkelt vinnare i en sån här utveckling då? Mm. Eller brukar det finnas ganska givna, på förhand givna, ofta liksom, de som har lättare att dra fördel av det? Så naturligtvis högre utbildade har, det visar undersökningar, alltid lättare för att kunna ta initiativ, och man vet oftare hur man ska göra. Så att klyftorna i samhället slår ju igenom överallt. Men tar vi på stad och landsbygd, så har ju landsbygden nu, tycks det som, en chans att faktiskt kunna komma tillbaka. Och det nämndes, ja, Marcus nämnde coworking-ställen här. Det, jag skulle tro, jag har en hypotes om att de coworking-ställen skulle kunna vara ett sätt att lättare locka till sig högutbildade, eller få dem att stanna kvar i bygden, och därmed skapa kluster som faktiskt skulle kunna betyda något mer än att bara folk jobbar där, utan också något mer för den lokala utvecklingen. Mm. Det hoppas jag kunna få titta på och forska om de närmaste åren. Ja, det måste jag bara ställa en nyfiken fråga. Hur ser forskningen ut kring det här generellt? Liksom? Man har ju mycket haft en landsbygdsforskning som har fokuserat på jordbruket. Så att säga. Vad finns det så mycket att ta del av när det gäller de här sakerna? Det finns väldigt lite, skulle jag säga. Mm. Det finns enstaka studier och så här, men i stort, och hur, vad som egentligen händer, ja, för hela den stora landsbygdsbefolkning som inte jobbar i jordbruket. Nej, det har inte varit inne och titta på det. Nej. Marcus, hur snabbt skulle man kunna liksom... Jag måste fråga dig faktiskt, Marcus. Hur jobbar du idag? På helt hållet. Ja, alltså, då menar jag liksom, jobbar du på distans? Eller hur ser ditt arbete när du jobbar med Future Place Leadership? 90% distans. Just idag är jag inne på vårt kontor, Coworking Space. Och vi har kollegor i 6 olika länder, så vi jobbar helt distribuerat och gjorde innan krisen. Jag har till och med en medarbetare som jag aldrig träffat någonsin, som bara blev anställd på distans. Så att, det är remote helt och hållet. Mm. Vad är ditt allra vanligaste... Vad kommer man till dig och vill ha hjälp med då, liksom när man är kommun eller region? Många börjar i marknadsföringsledet. Mm. Vi är inte tillräckligt kända. Vi måste hamna på kartan och bli aktuella för inflyttare eller företagsetableringar eller turister. Mm. Det slutar ofta med att det blir en kombination av marknadsföring och det här med värdskap och mottagande. Vad gör vi när människor väl har bestämt sig för att komma till oss? Och jag tror det är där man har chansen att stå ut från mängden också. För att många kommuner erbjuder egentligen samma saker. Det är väldigt svårt att särskilja sig. Om man pratar om närhet till natur och trygghet, det är något som Stockholms stad pratar om också, tillsammans med 289 andra kommuner. Så att när det gäller just mottagandet, integreringen, nätverk, hubbar som både Maria och Hans är inne på, så där har man chansen att vara annorlunda. Så att det blir ofta en typ av förändringsprocess där man skapar de här mellan olika aktörer. Kommunen, det offentliga, ideella krafter, företag, arbetsgivare. Mm. Jag tänkte på Maria. Jag funderar på en sak du berättade om. En trend var ju liksom det här med att det som Marcus är inne på också, det här med att kunna utveckla nya tjänster och använda, alltså att kunna hotell och turistnäringen, så att säga, kan få en längre livslängd mellan högsäsongerna och så vidare också. Utvecklingen av nya tjänster. Vad ser du där för möjligheter? Jättestora möjligheter faktiskt. Vi driver ju också ett coworkingställe i Östersund, Jämtland. Och där ser vi ju att vi har människor som kommer och tillfälligt arbetar hos oss. Och det är ganska jobbigt idag att göra det. Du måste hyra ut din lägenhet där du bor. Du måste också skaffa en lägenhet precis som på alla andra. Som om du skulle flytta permanent till en plats. Så där finns det ju möjligheter att till exempel öppna ett koncept som är, alltså ett co-living-koncept som finns på många håll runt om i landet som också växer nu. Som egentligen har ett annat utbud än vad ett hotell har, en annan prislapp och kanske också en annan affärsmodell. Men som inte är en fast lägenhet där du behöver ställa dig i kö. Utan de är lättillgängliga och du får hyra dem under en kortare period. Så det är ju den första någonstans att bo. Sen handlar det ju också om kommunernas förmåga att till exempel då ta emot barnfamiljer som vill ha
barnomsorg under en viss tid till exempel. Så där är det ju ett annat typ av erbjudande från liksom ett kommunalt håll och verkligen arbeta med det inom den kommunala formen. Men sen så har vi andra kringtjänster som när du flyttar till ett ställe för 3 månader, då tar du inte med dig särskilt mycket. Du kanske behöver ha tillgång till bil i vissa fall. Du kanske behöver ha tillgång till en cykel eller till utrustning av olika slag. Så där kommer ju hela co-sharing-ekonomin och att man liksom delningsekonomin, att du faktiskt också tar del av tjänster och inte behöver äga så mycket själv, vilket är ganska vanligt inom den här digitala nomader-rörelsen. Att man har ganska lite saker, man har saker som man bryr sig väldigt mycket om, men resten löser man på olika sätt dit man kommer. Så det här är någonting som man definitivt kan se öppnar upp helt nya tjänster och ett helt nytt utbud mot en helt ny målgrupp. Och gör man det här tillgängligt så blir det ju också en större incitament för människor att enkelt kunna göra det här. Folk gör det här ändå, men det är väldigt jobbigt för dem. Kan man sänka trösklarna där så tror jag att fler skulle göra det. Mm. Det är helt nya tjänster, jobb och arbetstillfällen som kan startas och expandera ut i landet, helt klart. Det låter ju mycket som, jag tänkte på din presentation där det var husbilar och det låter som att man inte ska ha någonstans att bo, men det handlar ju, kanske är det så att ditt första steg och för väldigt många handlar det om, som du säger, det här med ett, liksom en period där man jobbar från någon annanstans. Det kan handla faktiskt om sommarstugan som en del har möjlighet att ha eller kunna hyra in sig under lågsäsong på turistanläggningar att jobba utifrån under ett par veckor eller månader, som du säger. Det handlar inte om att släppa allt och bo i husbil, även om det låter också trevligt. Tänker att det är mycket så som en del pensionärer också har möjlighet att göra. Vi får ta en pension mitt i livet. Det ska möjliggöras. Du, jag tänkte se att i chatten så har vi fått in många frågor och faktiskt också exempel att ta del av kommuner som berättar om sina helt enkelt sina olika initiativ och kartläggningar som man gör. Så ta gärna del av chatten, skulle jag säga. Marcus, du och jag, när vi bollade lite inför här, så sa det enda som sa det, vad är det som sitter fast? Vad är det som gör att man inte kan sticka iväg ett par veckor eller så under ett arbetsår? Minns du den diskussionen vi hade? Mm. Nu går vi ju och visionerar här. Vad är det som fattas? Vad är en viktig sak att kunna lösa? Det som har hänt nu, det är en otroligt spännande utveckling. Det är ju ni skriver i rapporten en frihetsrevolution, jag skulle kalla det en valfrihetsrevolution, att nu har vi chans att välja vad vi vill jobba, vilket man inte haft tidigare. Det har inte uppfattats som ett val. Man tänker att man måste bo storstadsnära för att man har ett visst jobb. Nu visar det sig att man behöver inte göra det. Men den sista konstanten i den här ekvationen på något sätt, det är ju barns skolgång egentligen. Barn går i skolan 9 månader per år om man har skolplikt. Och om man skulle fråga en medelperson eller medelfamilj, om du fick välja hur du vill leva ditt liv helt fritt, då tror jag och hör många säga att jag skulle bo i Spanien halva året på vintern, jag skulle bo i Sverige på sommaren, eller jag skulle bo på Gotland på sommaren och en skidort på vintern. Och det går inte om man har barn i skolan. Och jag säger inte att det här är en önskvärd utveckling på något sätt, men jag tror att det är en trolig utveckling att vi kommer få se mer flexibla skollösningar. Just för att människors drivkraft att forma sitt eget liv är så starka. Så att om det går nu lagrumsmässigt vet jag inte. Men tänk att man går i skola då fysiskt halva året och övrig tid kanske då början av höstterminen och slutet av vårterminen så är det distansundervisning kombinerat med att man är fysiskt på en plats. Ja. Men jag tror att det kommer uppstå skolor som kan erbjuda det, tror jag, för att de här drivkrafterna är så starka. Just det. Och vi tillåter oss ju här att vara visionära och titta väldigt, väldigt långt fram. Det här är ingenting som vi ska göra nu, utan det här är ett seminarium där vi höjer blicken verkligen långt fram. Och jag får här i, och det är många som påtalar just det skattetekniska, så att säga, att skattesystemet också inte är utformat för just den här ökade rörligheten. Nu har vi väldigt rörlig arbetskraft, så i Sverige, ur andra perspektiv, men just
att lyfter man fram då, och så kan det naturligtvis också vara. Så det är ju, det här är ju saker och ting som kommer att förändras kanske successivt över väldigt, väldigt lång tid. Så vi får kanske se mer att vi går från staycation, som många av oss har fått träna på under den här perioden, till workation. Och vi har fått lära oss en massa nya begrepp som nomadbyar, wifi tribes och bredbandsbullerbyar. Och det här med Maria, du nämnde det, men jag skulle vilja lyfta det igen i så fall. Hur kan det vara en nytta också mellan bolag? Jag menar, man kan ju också så att säga rent lokalt utvinna och få möjlighet och tillgång till ny kompetens som kliver in, så att säga en brain grain. Men kan man också se en möjlighet till flera arbetsgivare att, liksom, att dela på arbetskraft? Ja, det kan vi absolut se. Det finns ju redan en pågående trend kring till exempel flexibelt arbete, där man i större utsträckning arbetar för olika typer av bolag utifrån vilket uppdrag man har. Och det är ju såklart någonting som går hand i hand med den här trenden. Och ofta så kanske man har ett eget bolag och också tar de uppdrag som för tillfället är rätt och bra och passar in i den situationen som man har. Och det kommer också nya typer av bolag som faktiskt också samlar den här typen av kompetens inom specifika områden, som till exempel design eller utveckling. Eller ja, konsultbolag har vi ju haft under en lång tid, men det blir ändå lite mer en samlande av frilansare då till exempel. Så att vi kan definitivt se att man kanske mer flexibelt tar in den kompetens och de resurser som man behöver för tillfället för att kunna lösa en del. Vi kan också se att det finns andra exempel på startups som har digitala assistenter som man kan hyra in sig på då per timme, och som kanske sitter i något annat land. Vi har ett initiativ som är beläget i Sydafrika som mappar väl bra mot den europeiska tidszonerna och funkar väldigt bra då mot europeiska bolag. Vi kan också se rekryteringsbolag där man kan ta in människor som bor i olika länder där man faktiskt har då legala identiteter i de specifika länderna och löser själva rekryteringen så. Allt för att hitta den optimala kompetensen för arbete. Så jag tror att man kommer successivt börja se det här som en mer global fråga. Var finns de här personerna som jag behöver? Det är liksom sekundärt mot att jag behöver den bästa kompetensen för mitt bolag. Så absolut. Jag tror att det blir mer flexibelt framöver. Ja, en spännande utveckling. Jag får många frågor i chatten här att vi saknar många perspektiv, och det är helt riktigt, vilket jag sa inledningsvis, att vi kommer inte ha möjlighet att lyfta alla perspektiv av den här frågan idag, utan vi kommer fortsätta ha samtal utifrån den här rapporten, inte minst ett fortsatt samtal som också handlar om en annan del av den här frågan som också är förstås viktig, som handlar om, det var någon som sa, if you can work from anywhere, anyone can have your job. Det betyder, är man då också lättare utbytbar och så vidare när arbetsplatsen blir mer global, vilket inte minst många arbetaryrken redan har erfarit, är det kanske nu tjänstemännens tur. Det är ett samtal som vi ska fortsätta, så signa upp vårt nyhetsbrev så är ni med på den. Genusperspektivet och jämställdhetsfrågan. Ja, vi vet redan idag, kan jag kommentera, att kvinnor väljer i högre grad flexibla jobb och vill ha möjlighet att kunna jobba på distans än män, och det får också konsekvenser naturligtvis. Och därom har vi haft ett seminarium och kommer säkert också, jag kan rekommendera också specifikt TCOs roll i detta och fackens framtid. Jajamän, det är det som står på tur, så håll utkik i våran tablå. Jag hade tänkt avsluta och avrunda med att ställa frågan till Maria, Hans och Marcus här om hur de jobbar idag. Framförallt hur många, och det har vi redan fått svar på, så jag skulle säga så här, hur tror ni många dagar i veckan som vi kommer jobba på distans, och vad tror ni kommer bli det vanligaste som vi anammar snabbast nu här i Sverige? Vad tror du, Marcus? Jag skulle vilja säga, eller tro på en tredelad utveckling, att vi kommer jobba dels hemifrån
och vi kommer jobba dels på kontoret som tidigare, men däremellan en mittemellan variant som då är någon typ av hub eller coworking space, eller i de större företagens fall så tror jag man startar någon typ av satellitkontor, alltså mindre fina kontor som man bara går in och jobbar på och behåller de stora kontoren för viktiga möten som man åker in på då någon gång i veckan eller varannan vecka. Så att tredelad approach, hybrid, skulle jag tro på. Som står här står framför oss. Hans, vad tror du på? Du som har varit pionjär och jag måste säga att det kanske är med de reflektioner du har haft kring det här så är det kanske sådana som dig, det vill säga inte de här unga backpacker-gänget som är kanske bäst och närmast rustade för det här med tanke på att det krävs kanske en etablering på arbetsmarknaden som du gissade förut, utan det kanske är du som, och sådana som du som är bäst lämpade för det här. Jag har ju hållit mig inom samma bransch väldigt länge och också bott på samma ställe väldigt länge, så det har ju arbetsgivarna fått vant sig vid. Det finns undersökningar som säger att folk efter pandemin önskar jobba hemma typ 50% och vara på arbetsplatsen 50%. Detta som Marcus nämnde med några satellitkontor, ja, det kanske det får man liksom räkna in i det här också. Men jag skulle tro att det är ett ganska bra fördelning för de flesta. Har man också de sociala kontakterna på arbetsplatserna som ju många saknar idag, men man kan också liksom vara lite mer i fred och få lite mer gjort när man jobbar hemma. Jag säger inte det, säger jag om det, barn hemma. Det är ungefär så jag har jobbat de senaste 20 åren också, typ 50-50. Ja, du är en pionjär där, Hans, då, uppenbarligen. Hörrni, klockan börjar ticka och jag får tacka för ett berikande samtal för mig och för de insikter som vi bär vidare i fortsatta samtal som jag nämnde. Och ta gärna del av chatten där många goda exempel, länkar och rapporter har smattrat in, så ta gärna del av den. Och om ett par dagar kommer det här seminariet också ligga ute på vår webb att beskåda. Så jag skulle vilja avsluta med att säga att det här framtiden vet vi inte så mycket om. Vi har blivit lite klokare än vilka val, att vi åtminstone inte vill helt frivilligt släppa mycket av den flexibilitet och frihet som vi har ändå erövrat under det här pandemiåret. Så mycket spännande framtid går vi till mötes. Tack snälla alla ni som är här idag och har deltagit. Och tack, ett särskilt stort tack till panelen. Stort tack. Ha en fortsatt fin dag.